Ja, då står jag här redo, nästan till fullt avklädd, för att bada i fontänen på torget här. Yes. I Trelleborg. Yes. Påminnelse om Our Devotion, springkaktus har vi här. Så nu kan vi visa om jag för en gångs skull är avklädd. Yes. Nu kör vi. Hey, oh, jag doppar inte skallen, men jag kommer att bada. Du måste som halvsim. Det är bara, jag känner mig så här, jag känner mig smutsig. Det känns som att folk vill se mig. Let's go! Åh, för fan vad äcklig botten. Ja, men du måste plaska och sitta eller som, simma lite. Ja, det är ganska gris i botten. Ja, det är simma lite, kom igen då! Vi gör det för varje lit. Simma då, simma, simma! Så! Ja, då har vi gjort. Fy fan vad kallt. Ja, det kändes bra. Det är 150 spänn oavkortat till välgörenhet. Värt det, absolut. Och det här har jag faktiskt tänkt att jag ska prova någon gång. Men jag tänkte att jag var för gammal för att göra det. Men nu var det som legitim anledning.